Han är borta. Ungefär så lät larmet till räddningstjänsten i natt. På plats möttes de av ett över 100 meter stort slukhål som dragit med sig både fordon och byggnader. Det tog en stund innan vi fick klart för oss exakt hur pass allvarligt det var där då. Så det var ju kaotiskt från de som ringde från platsen då. Det är ju alltså ett slukhål i vägen. Vägen är ett stort hål där. Tre personer har skadats och vårdas nu på sjukhus. Deras skadeläge är oklart. Trafiken i båda körriktningarna är tills vidare avstängd, vilket kommer få stora effekter på trafiken i hela Västra Götaland. Området för olyckan har pekats ut som ett riskområde för lerskred av bland annat MSB. Och under den senaste tiden har mycket regn fallit i området. Händelsen aktualiserar därför frågan om klimatanpassning.